Goran och Ivana, aldrig har de slutat att sjunga, inte ens under kriget. Den kväll i maj år då en granat slog ner mitt i Tuzla kunde de ha mist livet, men det var deras kamrater som dog. Muslimer, serber, kroater, över 80 ungdomar dödades och 200 skadades. Goran är 16 år, Ivana är 19. Jag kan inte förlåta de militärer som sköt. Granaten kom från Bosniens serbiska posteringar utanför Tuzla, men dödade urskiljningslöst. Han tar oss med till den park där många av offren, deras vänner, ligger begravda. På julafton är bosniska soldater här och ungdomarnas föräldrar. Što se mene tiče, što se tiče svih ljudi u Bosni, najviše bi htjeli da mir dođe odmah. Ja se nadam da će biti tako posle ovih sporazuma u Daytonu. Ali toliko toga smo proživjeli da više nikom ne vjerujemo i ostaje nam samo nada. Pa vjerujem da je već, da je dosta već ovog našeg maltretiranja ovdje kada smo mi zadnja rupa svirali. Kända skolorna. Nu sjunger de för fred och försoning och att vansinnigt aldrig ska bryta ut igen.